där på massa högberg. Ja, alla man måste sjunga. Vägen. God dag, Jan. 11.30 sa vi. Jag var strax 12. Förlåt, pappa. Har du väntat länge? Nej, jag kom ju nyss. Jag känner mig mindre skyldig eftersom du själv. Ja, det är ju en annan sak. Jag kan inte mer vänta. Jag har inte råd att kasta bort min tid. Eftersom du aldrig kommer när du ska så kommer jag för sent med flit. Så jag skulle komma när du kom. Ja, visst. Ja, då så. Du kan inte påstå att du någonsin kommer när du ska. Nej, det påstår jag. Nå? Ja, ja, vad ska du ha? Du är törstig redan. Så är det dags. Ja, men det är ju så varmt. Det är så torrt. Mm. Ju mer man dricker, desto större törst. Det säger den folkliga vetenskapen. Det gick väl an om vetenskapen kunde göra mål på himlen. Då blev det ju mindre torrt och törsten mindre. Det skulle nog inte hjälpa. Inte vatten du törstar efter, kära vägen. Inte vatten? Vad menar du? Det vet du nog. Jag talar om din levertorka. Där är det omättligt torma. Nej, hör den jämförelsen igen. Kära vän, du raglar fram. Du har inte sovit i natt. Du sitter och gäspar. Ja, jag känner mig lite bakom här. Du stinker sprit. Jag är lite torr i halsen. Varje söndag morgon är det likadant. Du inte tala om vardagarna. Nej, inte vardagarna. Då har jag ju kontoret och... Halsduket då? Var har du den? Tappad under utsvävningen förstås. Vad har den tagit vägen? Sätt på dig. Tack. Det var lustigt. Så okammad du är. Här har du en kam. Tack. Orakad. Tungan är belagd. Ja. Det är inget underligt. Det är skrumplever som börjar. Tror du det verkligen? Behåll slipsen, jag har fler. Vad det är för tänksamt. Så. Kläderna luftslitna. Skjortan motbjudande smutsig. Skorna oborstade. Axlarna. Vad är det för fel på bonde också? Vänd på dig, säger jag! Vi står på en kalkmur. Nej du, borste har jag ingen. Då skulle fickorna flytta ut. Herregud, var har du blivit så? Jag vet inte. Det är för bedrövligt. Jag skäms för att vara med dig. Men du är så sträng. Men det behövs. Jag vantrivs här, Jan. Jag har tråkigt i den här stan. Arbetet jag har är ingenting för mig. 8 timmar varenda dag på kontoret och... Bara 3 veckors semester. På lördagskvällen så är jag utsliten, förstår du? Det är bara för att jag behöver lite... Kära du, alla arbetar. Det är ingen som inte arbetar. Jag sitter 8 timmar på kontoret, precis som du, och har bara 3 veckors semester. Men du ser det, det är viljekraft som behövs. Karaktär för satan. Viljekraft, ja. Det är inte alla som är skapade som du. Jag kan inte vänja mig vid det. Aldrig i livet. Alla måste anpassa sig. Tror du att du är någon slags högre människa? Jag påstår inte alls att jag är inte. Tror inte du att jag är lika god som du utan övning? Jag kan säga att jag är bättre än du. För den högre människan, det är den som uppfyller sin bestämmelse. Vilken bestämmelse? Sin bestämmelse, sin tjänstemannabestämmelse till exempel. Ja, sin tjänstemannabestämmelse. Får man fråga vad nattens utsvävningar ägde rum? Minns du det ens? Det var Ackes födelsedag. Acke, det vet. Acke, ja. Känner väl Acke, men... Det var ingen sagt något, jag fick ingen inbjudan. Jag kunde inte säga nej, det förstår du. Det hade varit oartigt. Gick jag kanske? Nej, men det var inte för att du inte var bjuden. God morgon, vad får det vara? Nej, jag var inte bjuden. Jag fick bevars inte nära, men det ska jag säga det. Även om han var bjuden så aldrig gott. För det var, vad är det frågan om? Det är noshörning, se en noshörning! Oj, det är noshörning! Bara rusa fram så kan jag få motorstånden. Vad är det som händer ute? En noshörning, ja, en noshörning på trottoaren mitt emot. Det är en noshörning, jag ser. Stackars kissen, han blev rädd. Kan man tänka sig? Vad tänker du? Men vad säger du? Kan man tänka sig? Tänk det. En noshörning tyckte jag att det var, eller hur? Vad damm. Åh, oh, jag blev rädd. Oj, korgen och matvarorna. Ska jag hjälpa till att plocka det kringstöda? Ja, och jag ber. Ja, om det inte är för mycket besvär. Oh, vad jag blev rädd. Rädslan är irrationell. Förnuftet bör betvinga den. Ja, så var det lilla roliga slut. Ja, min vän här, han är logiker. Vad sa han om sånt, va? Ja, men snabba fast med stora. Hur smooth är det, ja. Det är tjus.
Det är rätt åt dem, något annat hos oss. Men vad sa ni om något sånt här? Jag tappade i alla fall inte katten. Ja, det är ju inte så vanligt. Ni kanske ser honom. Jag har aldrig sett något sånt förut. Är han inte arg? De kör som kometer. Han är så frunsa. Tänk vinet, så dyrt som det är. Men jag har så det så. Men vad sa de om något sånt här? Och gott är det. Ska jag stå här och drömma? Jag skulle servera herran. Va? Jag kan rädda en flaska åt er. Och noshörningen förstås, och noshörningen. Det är den bästa sorten i starka beställare. Jag spittar ditt glas. Kissemiss, lilla kisse. Vad fick du lov att vara? Två gröna. Två per nog, det ska bli. Tack, tack så mycket. Det var mycket vänligt. Två gröna. Kära Mia, det var ingenting alls. Ni har väl stuvat om ett hotisk? Vad sa du, sa jag? Jag har ingenting. Det röker en massa damm och... Så, vet du, jag har päron med. Kisseka, lilla kisse. En liter, det blir 100 kronor. Tackar. Jo, mycket vänligt var det. Någon gammal fransk artighet. Det ser man inte från de unga nu för tiden. Det är bättre att ha hos oss och slipper gå över gatan. Det kan bli fler som är möten. Verkligen förbluffande, det måste jag säga. Ja, men det var utomordentligt roligt var det. Att få göra er bekantskap. Mm, tack, Hen. För att ni har ett katten. Varsågoda, Herman. Oförbätterlig. Två mineralvatten, sa jag. Hon tog fel. Tusen tack för vänligheten. Jag vill ses när ni råkas. Nu dammar inte mer i alla fall. Noshörning, vilken upplevelse. Jag kan inte sluta tänka på det. Låt oss undersöka det logiska sammanhanget. Det logiska sammanhanget? Jo. Nej, jag kan inte sluta tänka på det. En syllogism, en logisk slutledning, innehåller översats, undersats och slutsats. Nej, jag kan inte sluta tänka på det. Nej, tydligen inte. Det var en noshörning. Ja, det var en noshörning. Vad är det med det? Den är ju borta nu. Men det är ju oerhört. En noshörning lös mitt i stan. Det skulle inte få förekomma. Men sätt handen för åtminstone. Ja, förlåt. Det tänkte jag inte på. Det är ju farligt. Men inte behöver du oroa dig nu. Faran är ju över. Vad vi skulle göra, det är att inlägga protest hos polisen. Vad är den till för annars? Han kanske har rymt från zoologiska trädgården. Du vandrar i dröm. Men jag sitter. Vandrar eller sitta, det är sak samma. Lite skillnad är det. Det är inte det det är frågan om. Hörru, det var du som sa att sitta och vandra. Sitta och vandra spelar lika högt när man lever i en dröm. Ja, det är sant. Livet är en dröm. Ja, du lever i en dröm där du vill tro att den bästen har rymt från zoologiska trädgården. Men kanske, sa jag. För det finns ingen zoologisk trädgård här i stan sen djurbästen för många år sedan. Från någon cirkus då? Vilken cirkus? Inte vet jag. Någon kringresande. Du vet mycket väl att kringströvande element inte tolereras på kommunens marker. Det har inte förekommit sedan vår barndom. Då är det väl bara något oupptäckt djur som har... Håll sig kvar i omgivningen, sumpskogar. Herregud, omgivningen sumpskogar. Du är totalt borta i den här täta spritångor. Det kommer från magen. Och insveper hjärnan. Var hittar du några sumpskogar här i trakten? Området som brukar kallas Villa Castilla, så ökentort är det. Då vet jag inte. De har väl bott i något gryt? Eller häckat på någon gren? Tror du att du är kvick nu så tar du fel. Tråkig är du med dina paradoxer. Oförmögen att tala allvar. Ja. Idag, det är bara idag. Ja, idag som alla andra dagar. Men inte lika mycket i alla fall, annars. Det fick jag heter fadda. Jag gör inte anspråk. Ja, skit folk som driver vägen. Ja, jag skulle inte tillåta dig. Du tillät dig nyss, kära vägen. Jag tillåter dig. Jo, du tillät dig. Hur kan du tro att jag tror som jag vet? Jag försäkrar. Att du driver med vägen. Du är verkligen enig. Du lever i som en åsna alltid på köpet. Hörs du för den? Det har jag inte tänkt. Nej, för du har aldrig tänkt. Själv till så fall varför jag inte har tänkt. För det finns saker som också de tanklösa att du tänker. Det är orimligt. Varför är det så orimligt? För att det är en orimlighet. Berätta för mig var det där orimligheten ligger eftersom du tycker att du begriper allting. Men det har jag inte sagt att jag gör. Men varför tar du dig sådana later då? Än en gång, varför sitter du och förolämpar mig? Jag förolämpar inte, Jan. Tvärtom, du vet hur högt jag sätter dig. Du sätter mig så högt, varför sitter du då och säger att det inte alls är farligt med noshörningar lösa mitt i stan? Nej, helst på söndagsförmiddagen när alla vuxna och barn är ute och spatserar. Inte alla, några i kyrkan. Avbryt mig inte, till på köpet på torrdags. Jag har visst inte sagt att det är helt oförligt med en noshörning på stan. Jag sa bara att jag inte har tänkt på saken. Nej, jag har aldrig tänkt. Nej, det kan vara. Men jag håller med dig, visst. Lösa noshörningar, det är inget bra. Nej, det borde aldrig få förekomma. Nej, visst, nu vet vi det. Okej, men det är väl ingen anledning till att du ska sätta igång och åka om eländet. Vad har jag med det att göra att det ränner förbi en tjockhuding här där vi sitter? Det är ju ren slump. Dumt kreatur. Som inte ens förtjänar att man talar om det egentligen. Ilsket också. Och borta till köpet. Men det existerar ju inte mer. Det ska vi fastna för evigt för djur som inte ens existerar nu.
Det finns väl bättre samtalsämnen. Vi kan väl tala om någonting roligare. Skål! Alltså, drick inte. Låt glaset stå. Jag kommer inte hemma alls. Låt bli, jag sagt. Tisju. Du bär dig åt. Tisju. Det är oförhålligt. Absolut oförhålligt. Jag vill inte att du ser mig. Är du rädd för den flickan? Förlåt, Fetsi. Hon ser inte så farlig ut, tycker jag. Där ser du hur du går när du dricker som du gör. Handen är slapp. Du är inte väl här över dina rörelser. Gräv din egen grav. Kasta bort dig. Jag är inte så förtjust i sprit egentligen. Men dricker jag inte så står jag inte ut. Det är som jag jämt gick omkring och var rädd. Då dricker jag lite för att bli av med rädsla. Vad är du så rädd för? Jag vet inte. Det är som en obestämd ångestkänsla hela tiden. Jag känner mig felplacerad i tillvaron. Skygg bland människor. Då dricker jag lite grann. Det lugnar mig och avspänner mig. Jag glömmer. Du glömmer, ja. Jag är trött idag. Jag är trött sedan åratal tillbaka. Jag orkar knappt släpa på min egen kropp. Den frastena alkoholika, det är ju vindrinkaren. Men... jag känner varenda ögonblick min kropp som en blivit som jag har att bära med mig. Eller som det var en främmande människa som jag hade på ryggen. Jag hade ju vant mig med mig själv. Jag vet inte ens om jag är jag. Konstruktioner, Bergen, se på mig. Nej, se på mig. Jag väger mer än du och ändå känner jag mig så lättligt. Du är stark. Ja, jag är stark av många skäl. För det första är jag stark för att jag är stark. För det andra är jag stark för att jag har en moralisk styrka. Jag är också stark för att jag inte är alkoholist. Jag vill inte såra dig, min vän, men jag måste säga det. Hos dig är det alkoholen som tynger. Här är ett exempel på en fulländad slutdel. Katter har 4 tassar. Måns och Truls har 4 tassar. Alltså är Måns och Truls katter. Min hund har också 4 tassar. Och är alltså en katt. Min styrka, den förslår knappt i kraft att leva. Det är knappt i lusten ens. Men så logiskt sett skulle min hund vara en katt. Ja, logiskt sett. Men motsatsen är också sant. Ensamheten tynger mig. Människorna med. Du motsäger dig. Är det ensamheten som tynger dig eller människorna? Men alltså, det var en tänkare och du har inte ens ett uns logik. Det är fint det, med logik. Ja, om den inte missbrukas. Det är inte underligt egentligen med livet, va? Ja, att vi lever. Tvärtom. Inget är naturligare. Bevis. Alla lever. Ja, men de döda är ju fler än de levande. Och de blir fler och fler. De levande, de är ju folk. De döda, de finns ju inte. Tynger de dig med? Hur kan det tynga dig som inte finns? Ibland undrar om jag finns till själv. Nej, du finns inte till för du kan inte tänka. Tänk så blir du till. Eller ta en annan slutdel. Alla katter är dödliga. Sokrates är dödlig. Alltså är Sokrates en katt. Och har 4 tassar. Jo, det stämmer. Jag har en katt som heter Sokrates. Så där. I grund och botten så är du en narr. Du ljuger för dig själv. Du säger att livet är dig likgiltigt. Och ändå så finns det människor som inte alls är dig likgiltiga. Ja, vem då? Den där lilla kamraten från kontoret som just gick förbi. Du är kär i henne. Så Sokrates, han var en katt. Ja, det har logiken avslöjat. Du ville inte att hon skulle se dig för ditt tillstånd var för bedrövligt. Det bevisar att inte allting i dig är likgiltigt. Men nu vill du att Daisy ska falla för en drinkare. Men tillbaka till våra katter. Jag hör på. Jag tror hon har henne då som hon faller för. Vem då? Lundström. En av dem på kontoret. Jurist. Jurisk kandidat och stor framtidsman inom företaget. Stor framtidsman i Daisys hjärta. Med honom kan inte jag konkurrera. Katten Måns har 4 tassar. Hur vet ni det? Det är förutsättet. Chefen är förtjust i jag. Jag har ingen framtid. Jag har inte studerat. Jag har ingen chans. Förutsätter? Och då ger du upp sådär med ens. Ja, vad kan jag göra? Truls har också 4 tassar. Hur många tassar har då Måns och Truls? Tillsammans eller var för sig? Livet är en strid. Det är bara kräk som ger upp. Tillsammans. Eller var för sig. Allt efter omständigheterna. Jag har inga vapen. Skaffa dem, min vän. Skaffa dig vapen. 8. De har 8 tassar. Ni ser. Logiken leder till matematiken, till mentalitetskalkylen. Ja, den har många sidor. Men var får jag det? Logiken är gränslös. Det är ditt inre. Det är din vilja. Vad då för vapen? Tålamodets, kulturens, intelligensens vapen. Bli spirituell, snabb i uppfattningen.
För mig din tid. Gör det gällande. Men hur gör man sig gällande? Man tar bort 2 tassar från de där katterna. Hur många tassar har de kvar? Var och en? Det är en svår fråga. Det är en svår fråga. Nej, mycket enkel. Ja, enkel för dig kanske, men inte för mig. Enkel för dig kanske, men inte för mig. Men gör du en liten tankansträngning? Försök! Men gör så en liten viljeansträngning. Försök! Nej, jag kan inte. Nej, jag kan verkligen inte. Allt måste man också säga dig. Allt måste man också säga dig. Ta ett papper, räkna själv. Vi har 2 katter och tar bort 6 tassar. Hur många tassar har varje katt? Stopp! Vänta. Gör så här. Klä dig korrekt, raka dig vardag och laga att du alltid har en ren skjorta. Tvätt är dyr. Ja, och spar på spriten. Alltså, vad exteriören beträffar. Hatt och slips som den här. Snygg kostym. Välborstade skor. Det finns fler lösningar. Låt höra. Du är hemmad och du blir, men du har gåvor. Gåvor? Använd dem. Sitt aldrig och häng. Håll dig ajour med tidens alla litterära och kulturella tilldragelser. Första möjligheten. En katt har 4 tassar och den andra har 2. Jag har så ont om tid. Se, ni har gåvor. Använd dem. Hur lite tid du än har så använd den. Sitt aldrig och häng. Jag har haft så lite tid. Jag har haft man. Hur lite tid man har. Hur lite tid man har så har man alltid tid att lära. Man har alltid tid om man vill. För mig är det för sent. Ja, det är för sent för mig. Det är aldrig för sent. Det är aldrig för sent. Du har 8 timmars arbetsdag som jag, som alla vi andra, men... Helgen, kvällen, de 3 veckornas ledighet om sommaren. Det räcker med lite metod och vilja. Ja, de andra lösningarna då. Ta det metodiskt. Istället för att supa och vara sjuk, varför inte vara frisk och pigg på kontoret också? Då får du tid att använda dina disponibla ögonblick på ett förnuftigt sätt. Till vad då? Gå på museer, höra på föreläsningar, läsa litterära tidskrifter. Då ska du se att du kommer ur ångesten och får en annan snack på din intelligens. På 3 veckor kommer du vara en bildad man. Det kanske är sant. Det kan också vara så att en katt har 5 tassar. Ja, vilket är det. Och den andra katten har 1 tass. Men är de verkligen katter då fortfarande? Och varför inte? Istället för att slösa bort allt du tjänar på sprit, så varför inte köpa teaterbiljetter? Gå och se något intressant för en gångs skull. Känner du till Ionescos pjäser? Nej, jag har bara hört talas om dem. Om vi alltså tar bort 2 katter, från 2 tassar från 8 på 2 katter. Det går redan på teaterverket just nu. Passa på. Så kan du få kvar en katt med 6 tassar. En talande glimt av tidens andliga och konstnärliga liv. Och en katt som inte alls har någon tass. Det vore nog en utmärkt inledning. Det förstår jag. Du har så rätt, Jan. Du har så rätt. Jag ska rycka upp mig som du sa. I vilket fall man kan tala om en privilegierad katt. Det vill jag lova. Jag lovar dig själv framförallt. Men... Hur är det med den andra katten då utan tassar? Är han underklass? Det vill jag lova. Jag ska hålla ord. Det svär jag mig själv. Ja, så det vore en inhuman lösning. Följaktligen ej heller logisk. Istället för att supa så ska jag odla min själ. Jag känner mig redan bättre. Jag är redan klar här i huvudet. Du ser. Så brist på humanitet är alltså ologisk? Redan i eftermiddag så ska jag gå på Stadsmuseet. Och så ska jag köpa 2 teaterbiljetter till ikväll. Går du med? Ja. För rättvisan är logik. Men du måste hålla ut också. Dina vackra föresatser måste bestå. Jag förstår. Rättvisa. Ja, jag lovar. Jag lovar både dig och mig själv. Går du med nu på museet i eftermiddag? Nej, inte i eftermiddag. Då vilar jag. Det ingår i mitt program. Rättvisan är ännu en sida av logiken. Men på teatern ikväll går du väl med? Nej, inte ikväll. Allt klarnar. Hoppas jag håller du också vid dina vackra föresatser. Det är klart jag gärna gick med, men ikväll måste jag träffa några vänner på ölstugan. På ölstugan? Förresten, en katt utan några tassar alls. Jag har lovat att komma dit. Ja, jag håller mina löften. Han kan väl knappast springa så fort att han tar några råttor. Kära du, är det din tur att ge ett dåligt exempel nu, va? Fyllbulten går på Ionesco och dygdemönstret super. Just det, ni gör redan avsevärda framsteg i logik. Hör du, en gång ingen vana, ingen jämförelse med dig om jag får be, för du ska säga att det är en helt annan sak. Varför är det en helt annan sak? För jag har ingen fyllbult! Även utan tassar måste en katt fånga råttor. Det ligger i kattnaturen. Jag har aldrig sagt att du är någon fyllbult, men varför måste du jag vara det i precis samma situation? För att allt beror på måttet, jag är måttlig, det är inte du. Hur så? Vad sa du? Jag säger att... Jag säger att... Vad är fan? Vad är fan? Är det blodshörning? Vad är blodshörning? Titta här, en blodshörning. Nosförning av andra ord. Vad är det? En nosförning. Otvivelaktigt en nosförning på gångbanan mitt emot. Tänk, en nosförning. Jag ska inte ta något fram på det här. Jag bara rusar fram, stryker mot torrskåndan. En nosförning!
Stackars lilla kräk! Och jag måste plocka så här med ovanligt. Stackars lilla kräk! Där, men vad säger du om något sånt? Skråk inte mer, fru. Våra hjärtan brister. Herr Bergen, var ni där? Såg ni mitt till? Fröken Daisy, förlåt, jag har inte rakat mig. Åh, förlåt! Omständigheter. Alla katter är dödliga, madame. Vi måste finna oss i det. Åh, min kisse, min lilla kisse. Det är bara att svänga i soporna. Det här blir dyrt. Pengar, det är allt alla tänker på. Ja, lugna sig, fru. Så frun, lugna sig. Det är klart att det gör ont. Min kisse, min lilla kisse. Åh, ja, det är klart gör ont. Kom, sitt ner här. Jag säger väl det är skandal. Skandal är det, säger jag till. Ett glas vatten mot frun. Där är det sitt här lugnt. Stackars. Det är nog bättre med en konjak, det ska bli. Här vi talar. Inte för mig. Han sprang förbi här just nyss, rakt framför terrassen. Det var inte samma. Jo, det var samma. Har han sprungit förbi två gånger? Men jag tror det var samma. Nej, den första sprang förbi hade två gånger. Det var en asiatisk glosak. Den andra sprang förbi hade bara ett. Han var afrikan. Se, här kommer det en konjak. Är det piggar upp? Vad pratar du för dumheter? Det är inte han du ser några horn. Fanskapet bräkt. Det är ju förbi här som man knappt kan se kroppen här. Drick bara för mer gott. Ja, då gick det undan. Inte han du räknar några horn. Laga som dricker. Det var ju tätt dammån här runt omkring. Drick bara för en gap. Häll i, kärlina ni. Fattar, må då sälj. Se så fint det gick. Ser man på. Jag går inte i dimman, jag ser klart och räknar knappt. Känns det bättre nu? Han sprang med huvudet nerböjd för fan. Visst var den fin? Just det, så såg han bättre. Min kiss, min lilla kiss. Dumheter, det är rent dumt. Jag har en markat som jag kan få. Snöra att jag säger en dumhet. Nej, har vi gått en? Ja just det, alltihop är idioti. Men varför då frun, ge ett skäl. Jag säger aldrig något dumt. Ja, bara filosofkatten är bara människa. Nej, men mallig. Uppblåst, en pedant. Mina herrar! En pedant och en bluff. Okunnig till och med, för den asiatiska noshörningen som har ett näshorn och den afrikanska som har två. Fel, det är tvärtom! Han var så liten och söt. Ska det slå vad? Men ta inte i så här, Bergen. Nej du, jag ska inte vara med dig. Du har två horn själv, asiat. Ja, men hur är det nu egentligen? Vilken noshörning är det som bara ett horn på nosen? Jag vill inte fru veta, som handlar om exotiska frukter. Jag har inga horn alls, inga tänker jag få. Butiksbetjänten kan hålla i alla fall. Jo, inte någon asiat heller. Förresten, asiater är människor de med. Precis som ni är idag, likadant skapade. Ja, det är sant. Fast jag kanske inte ska uttala mig. Men du har rätt, asiater är precis som andra människor. Han var precis som en människa. Men gul! Han gör, jag går och du kan dra för fan i våld. Och tänk så tillgivet som han var. Men jag har haft asiater en gång. Ja, fast det kan ju hända att det inte var riktigt. Jag har haft många riktiga asiater. Jag som kunde. Och så liten och god som han var. Men gul, alldeles gul! Ja, du tar i sig lite blåröd. Ja, tack. Måttet är rågat, nu skiljs man iväg. Jag kastar inte bort mitt tid på en idiot som du. Och tänk så klok som han var. Ja, men det finns vita asiater med. Och svarta, och blå. Som hos oss. Fyrbund! Ta tillbaks det där! Om han bara hade haft ord. Men han gjorde klart ändå. Ja, mesta. Vi skulle inte ha retat honom sådär. Det var inte mitt fel. Jag ska se om vi inte har någon liten trevlig ask eller låda i kista. Ja, men i sak tror jag ni är rätt. Ja, det är den asiatiska noshörningen som har två ord. Den afrikanska har bara ett. Ni hade fel, när det fel väger två. Under alla förhållanden hade vi båda rätt. Se här, fru. Man ska få en fin kista. Aldrig. Det är så förlåt, men jag tror ändå att det var här jag som hade rätt. Förståndig, ska jag följa med. Det är nog den asiatiska männen som har ett horn och den afrikanska har två. Enligt mig, och vice versa. Det går så bra ändå, tack. Det är så rätt, jag skulle inte ha sagt emot. Men om det är den afrikanska som har två, då måste den asiatiska väl också ha två horn och vice versa. Det tål ju ingen motsägelse alls. Minsta invändningen gör dem helt ursinnig. Nej, ni tar fel! Jaså, förlåt. Alltså, lätt blir ond. Det är hans enda fel. I grund och botten så har han ett hjärta av guld.
Han har gjort mig otaliga tjänster. Men är det så och så många horn åt det ena hållet, så måste det vara så och så många åt det andra också. Ja, men kanske ett här, två där, vem vet? Dumt att jag inte gav ner honom. Varför är han så envis? Jag ville inte att det skulle spetsas till på det här sättet. Han försvarar alltid orimligheter. Han vill bara imponera med det han vet. Han kan aldrig gå med på att han har fel. Har ni bevis? För vadå? För dina påståenden nyss som gjorde Vän så upprörd. Mm. Har ni bevis? Hur vet ni att det ena slagets snoshörning har fler horn än det andra? Och vilken som har vilket? Men först och främst är det väl obevisat att det var två noshörningar. Jag tror att det bara var en. Ja, men vi säger att det var två. Vilken är det då som är två horn i? Den från Asien? Nej, det är den från Afrika som har två horn, tror jag. Vem var två horn, sa ni? Men det är ju inte lätt att samsas som sa. Nej, men frågan måste ändå belysas. Mina vänner, förlåt att jag ingriper. Kärnpunkten ligger inte där. Tillåt mig att föra... Nej, ja, tillåt mig, min vän, logiken. Logiken. Mycket förtjust. Som sagt, auktoriserad yrkeslogiker. Här är mitt identitetskort. Jag känner mig utomordentligt hedrad. Vi är mycket hedrade. Men vill ni då vara snäll och säga, herr logiker, om det är den afrikanska noshörningen som är enhornig? Ja, eller tvåhornig. Eller om den asiatiska... Så enhornig eller tvåhornig? Men mina vänner, frågan är fel ställd. Det är det vi först och främst måste besinna. Men det är det vi vill veta. Låt mig tala. Låt honom tala. Det är då framförallt till er jag måste vända mig, men också till de övriga närvarande. Och till oss med. Ser ni, debatten tangerade nyss ett fundamentalt problem som ni mot er vilja gled förbi utan att ge ett klart svar. Ni frågade er, visserligen i förbigående, om den noshörning som nyss rusade förbi var det samma som rusade förut eller om det var en annan. Det är den frågan vi måste få avgjort. Hur då? Hör här. En analys ger olika, men distinkta möjligheter. Ni kan ha sett två gånger en och samma noshörning med endast ett horn. Två gånger samma noshörning med ett horn. Eller ni kan två gånger ha sett samma noshörning med två horn. En noshörning med två horn, två gånger. Just det. Så kan ni ha sett två noshörningar. Den första med ett horn. Den andra likaledes med ett horn. Men likaväl en första noshörning med två horn. Och sedan en annan likaledes med två horn. Stämmer. Ja, varför inte? Tänk efter nu. Om ni hade sett. Om ni hade sett första gången en noshörning med två horn. Två horn. Och andra gången en noshörning med ett horn. Ett horn. Så vore det ändå inte bevisande. Vore inte ens det bevisande? Nej, det vore inte bevisande. Men hur så? Så här. I mellantiden kan den tvåhorniga noshörningen ha förlorat ett av sina horn. Och kan i så fall vara densamma som den enhorniga. Jag förstår, men det... Avbryt inte! Det kan också hända att tvåhorniga noshörningar har tappat vardera ett horn. Det är möjligt. Ja, varför inte? Sånt kan hända. Ja, men hur som helst... Men avbryt inte! Kunde ni bevisa att ni första gången såg en enhornig noshörning? Han måste sedan vara asiatisk eller afrikansk. Asiatisk eller afrikansk? Och andra gången en noshörning med två horn. Två horn? En sådan måste sedan vara afrikansk eller asiatisk. Afrikansk eller asiatisk? Endast i så fall kan vi logiskt sett sluta oss till att vi har haft att göra med två noshörningar. Ty det är föga sannolikt att ett andra horn skulle kunna växa ut på några minuter så att det blir synligt på en noshörningsnos. Nej, det är inte sannolikt. För i så fall skulle en asiatisk eller afrikansk noshörning på några minuter ha förvandlats. Asiatisk eller afrikansk? Till respektive en afrikansk eller asiatisk. Afrikansk eller asiatisk. Och det är föga förenligt med god logik att en och samma varelse kunde vara född i två olika världsdelar på samma gång. Ja, eller ens olika gånger. Vilket skulle bevisas? Det där går jag med på, men det förklarar ju inte frågan. Men min bästa herre, endast på det sättet blir frågan riktigt ställd. Ja.